Jag rullar dåligt. Ja, men vad fan? Alltså, var vi tvungna att köra det här? Japp. Yes. Yep. Kolla nu, Albin kommer studsa åt helvete. Nej. Vad fan? Yes! Där åkte jag hållet. Nämen! Du behöver inte åka upp där, Rasmus. Mm? Du behöver inte åka upp där. Jag ska inte säga någonting. Annars ska man stå och åka upp där. Det försökte jag med göra. Wow! Det här kommer inte gå, va? Jo, det gick. Nej. Jo. Aj, jag kommer fan inte runt alltså. Nej! Yes. Alltså, det här var ju åt helvete. Tack. Detta lär ta tid. Ja. Oh, ja. Nej, stanna, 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 stanna. Det är bara en liten lätt putt. What? Ja, just det. Flytta på dig. Yes. Det var la fan! What? Ja. Nej, nej. Och så kommer jag ramla ner. Oj! Hallå? Dit skulle man inte. Stanna, Gud. Stanna, stanna, stanna. Tack. Jag vill inte ner dit. Vems idé var det att köra som ägg? Johans idé. Jättekul. Följ jag, det gick fan rätt bra. Nej. Det var det ägg som studsar. Det var en jävla dildo i vägen. Nej, what the... Ja! Alltså, jag blir bara ett slag upp hela tiden ifrån. Oh, vad fan ska man nu? Oh. Va? Nangijala! Japp, Nangijala. Upp i trästammen. Upp i trästammen. Vad fan, gick inte köra för Leon, eller var någon som spötte mig? Gammal diao. Jag kommer få det booty. Jaha. Jaha. Detta lär ju inte funka någonstans. Nej, just det, där kan man gå också. Vad fan ska jag använda då? Hur långt gick jag, kände jag. Fan då. Alltså, ägg! Alltså, ägg! Gillar du ägg eller? Nej, inte nu. Nu är jag många slag
Nej. Åh, herregud. Säger det, det blir bara mer och mer. Vad fan? Jag badar. Åh. Jaha, ska jag bada då? Oh my god. Bara för ägg, ha? Ägg fucking. Det här kommer inte funka. Jo, ja. Alltså jag skruvas för att jag är boll. Du är ett ägg, ingen boll. Jag skruvas för att jag är en boll. Alltså i formen. Jaha. Helvete. Han är upp med typ 10 nu varje gång. Ja, jag vet. Okej. Okay. Pick a hole. Jag tar detta. Jag upprepar, jag tar detta. Jaha, vad fan. Det finns säkert ett hål som är insta-win. Nej. Jag fucking ramlar ut. Lätt. Kobe. Kobe. Fem ifrån. Fem ifrån att vara näst sämst. Fanna inte det jävla ägg. Nej, inte utanför mat. Par. Det är fan bara jag kvar alltså. Du är sämst. Nämen. Köpte. Åh, oh, fy fan. Alla flög förbi förutom jag. Fan också. Vad fan var det då? Nej. Nej. Ah, Johan! Sluta, jag orkar inte mer. Fan, fan vad lätt det blev nu. Oh. Jaha. Okej. Okay. Oh. Nej. Fusk. Okej, okay, är jag fast här verkligen? App. Kanske Johan och... Albin! Ja, det hörde man, kom Johan och... Ja, fan vad snyggt det hade varit för att lyckas och kom in. Vad där, ska man upp eller ner? Vi chansar. Ja, där åt ska vi. Undrar om det går bara typ... Du har inte sett på sig att gå och hoppa, va? Nej. Fan också. Bara för mig att jävla ägg så... Dutsar man. Jag kommer nog rulla här ett tag. Ja? Det är semiralen. Alltså det var kul. Ja men... Jävla Johan. Nej. Fick jag bra skud eller? Nej. Nice. Jonas har 100. Käften. Hopp. Då ska man inte göra. Och ska man? Hatcha. Oh, slut med all rullal. Ja, ah, dit skulle man då.
Ja, man ska gå till vattnet eller vad? Nej. Nej. Ja. Vad ska man nu? Vi prövar. Ja, du ska med i vattnet. Jag sitter fast under bryggan, kan någon hjälpa mig? Jag skojar inte. They see me rolling. Prova hoppa då. Hur fan hoppar man då? Alltså att det skjuter. Nej, men det går inte. För helvete. Nu släppte jag. Släppte du dig? Ja. Alltså för fan. Få ingen panik nu, Jonas. Oh my. Det var ju med meningen. Ja, vi säger så här. Jag tror han hoppar ut. Ingen panik! Fan Johan, du flyger iväg med dina poäng. Ja. Vad i helvete? Oh. Någon som har någon idé? Yep. Det var fel håll. Det var en dålig idé. Men puttas inte. Oh. What the yes. Fuck? Den här. Nej. Så... Nej. Yes, kom igen, Rasmus, fejla. Fejla. Nej. Jag hoppas inte. Jag har den. Det räckte. Jag gör ingenting om jag fejlar. Du är för fan i Mount Everest och leker. Ah. Ska jag prova kubs eller? Ja, vi får prova något annat. Jävla spyr av första mäpen då gärna. Nej, jag tror att jag tar den jävla andra.